Hej och välkomna. Vi börjar nu Almedagen 2021, ett digitalt möte i Visby. Och innan vi går in på program och lite mer detaljer så kommer jag att lämna ordet över till två av våra viktiga beslutsfattare inom Almedalsveckans organisation. Nämligen Lisbeth Bokelund som är ordförande i huvudarrangörsgruppen och Eva Nypelius som är regionstyrelsens ordförande och tillika representant för världen Region Gotland. Varsågod Lisbeth, du är först ut. Oj, tack ska ni ha. Hör ni mig? Jag kom ju inte in och blev testad innan så jag inkastad ganska snabbt här. Vad kul! Jag heter ju som sagt Lisbeth Bokelund och är årets ordförande för huvudarrangörsgruppen i Almedalsveckan. Jättespännande att vara här. Jag är väldigt glad för det. Almedalsveckan är ju som ni vet en av världens största demokratiska mötesplatser för samhällsfrågor och demokratifrågor. Och demokrati vet ni som lite påläst att det betyder ju folkstyre och att det demokratiska samtalet är grunden för att alla ska få sin röst hörda. Det är viktigt att all fakta kan vändas och vridas för innan man fattar ett beslut och att man ska kunna granska det i efterhand. Och det tar tid och det är lite omständigt det här med demokrati. Men för Almedalsveckan så är det ju den platsen och den plattformen som man kan ha för det demokratiska samtalet. Därför är det så viktigt att värna. Och det har aldrig varit viktigare än det just idag. Vi kan aldrig ta demokratin för given. Den måste vinnas varje gång och för varje generation. Och just nu lever ju en tid med sociala medier som i grunden har ändrat förutsättningarna för det demokratiska samtalet. Och det är positivt. Det är många fler som bidrar och trösklarna har sänkts för det demokratiska deltagandet. Men det har också gett näring till desinformation och alternativ fakta och ibland ren propaganda. Almedalsveckan bygger på möte mellan människor. Men under det här året så har vi fått lära oss att det finns många olika sätt att mötas och hålla ett samtal med liv. Och det är det vi behöver utveckla och hålla fast vid. Vi kan se olika lösningar under Almedalsveckan och det är det vi kommer att diskutera där, hybridmöte och digitala mötesplattformar. 2021 blir troligtvis inte en vanlig Almedalsveckan som vi är vana vid, men vi planerar för det värsta scenariot och hoppas på de bästa förutsättningarna. Och sen hoppas jag att vi kommer att mötas på Almedalsveckan 2021, fysiskt eller i cyberrymden. Tack! Vi höll mig inom tiden. Ja. Tack så mycket Lisbeth. Ska vi lämna ordet över till Eva Nypelius? Tack så mycket för det. Jag vill också säga hjärtligt välkomna till den här digitala Almedagen. Vi har ju haft Almedagar nu under några år. Jag är då regionstyrelsens ordförande på Gotland, heter Eva Nypelius. Och Region Gotland är ju också värd för Almedalsveckan. Jag tycker att det är fantastiskt roligt att vi är så många deltagare här idag. Vi är ju mitt i en annorlunda tid där pandemin ställer krav både på omställning, flexibilitet, att skapa trygghet och framförallt att vi hjälps åt att minska smittspridningen. Men vi är också väldigt många som nu längtar efter de fysiska mötena. Den här speciella andan som finns i Almedalen under Almedalsveckan med alla demokratiska möten. Och jag hoppas verkligen att vi kan välkomna er fysiskt till Gotland nästa sommar. För Gotland och Almedalen, det är en magisk plats för möten. Vi tror att vi är många på det här mötet idag som kan vittna om de här spontana mötena som ger både inspiration och idéer till utveckling som vi sedan tar med oss hem och förverkligar. Alla de här magiska mötena i gränderna i Visby som leder till någonting stort och fint så småningom. Men det är precis som Lisbeth också sa, vi har också en beredskap för att nu ha olika former av möten, såväl fysiska hybridmöten eller digitala möten under 2021 års Almedalsvecka.
Men jag ser fram emot en spännande dag idag under Almedalsveckan. Men jag ser framför allt fram emot en fantastisk Almedalsvecka 2021. Och jag hoppas verkligen att vi då ses fysiskt på Gotland. Tack. Tack så mycket. Tack för att ni var här och hjälper oss att inviga Almedagen 2021. Jag kan säga när vi började den här, om jag nu kallar det traditionen, att anordna en Almedag, det gjorde vi första gången i mars 2019. Då fanns det en liten tanke och kanske också en önskan om att vi en dag skulle få lov att träffas här i Visby. Att vi skulle kunna bjuda in till Almedagen i Visby inför nästa Almedalsvecka. Så att ni som arrangör skulle kunna komma hit och se hur Visby och Almedalen ser ut när det inte myllrar av människor eller är 25 grader varmt. Och även kunna träffa de som ni ska samarbeta med inför kommande Almedalsvecka. Nu är vi här, men vi fattas någon. Vi fattas er på plats. Samtidigt så har den digitala lösningen gjort att vi behöver inte sätta lapp på luckan. Vi har faktiskt så många som över 400 anmälda idag som ska vara med och medverka. Och det är jag enormt glad och tacksam för. För det här är ett bra sätt att kunna mötas i cyberrummen som Lisbeth sa. Och kunna prata om de delarna som är viktiga för oss och för er. För att vi tillsammans ska skapa Almedalsveckan 2021 och kanske många år framöver. Så jag tänkte nu börja med att visa lite vad vi ska prata om idag. Almedagen är ju tänkt för att sprida information, men också information. Så att om jag ser om jag kan få upp en bild här, ska vi se, tar vi nästa. Där. Informationspasset idag handlar om att vi ska se hur det ser ut med planeringen. Hur tänker vi inom projektgruppen? Hur tänker våra styrgrupper? Vi kommer också att få möta en av våra viktiga, jag säger faktiskt samarbetspart, i det här fallet Polismyndigheten. För det är ju genom polisen som man söker tillstånd för att vara på markplats men också skickar in sin ansökan om allmän sammankomst. Vi kommer att ha ett pass som, där vi får möta besöksnäringen på Gotland. För vi är ju väldigt noga med och värnar om att ni ska trivas och känna er välkomna när ni kommer hit. Och vi vill vara den bästa världen av alla och då behöver hela Gotland stå upp och hjälpa till. Så vi ska prata lite med dem hur de tänker kring nästa sommar om säkra möten och hur vi tänker för planeringen av Almedalsveckan 2021. Sen har ju Elin, min kollega, varit inne på att vi ska göra två stycken gruppdiskussioner. Det kommer att bli jättespännande och jag hoppas att vi får till bra samtal. Den första är det faktiskt upp till er. För den frågan får ni sköta alldeles själv i de olika grupprummen. Men den fråga nummer två som vi ska dela upp, där har vi samtalsledare. Sen har vi ett pass som handlar om inspiration och då får vi höra på fyra olika organisationer om deras tankar och idéer, vad de har lärt sig av den period vi nu är i, har varit i och ser ut att förbli i ett tag till för att ge oss tips och idéer om hur skapar vi hybrida möten så att de känns som om det skulle vara ett fysiskt, att det ger ut lika mycket effekt. Vi börjar att titta på hur ser det ut? Vad vet vi idag i denna värld av osäkerhet? Vad vet vi? Jo, vi vet att Almedalsveckan 2021 blir av. Den invigs den 4 juli och avslutas den 7 juli. Det vet vi. Den behåller samma format i år som det har varit tidigare år. Det är en översyn på gång som jag kommer att komma tillbaka till lite senare i programmet här. Men vi har en 8-dagars vecka. Varje parti har sin dag. En väldigt unik modell för den här typen av demokratisk mötesplats. Vi vet också att det finns ett stort intresse bland tidigare arrangörer att faktiskt medverka även inför 2021. Vi gjorde en enkät som vi skickade ut till arrangörer och de som hade markupplåtelse i september. Och då ställde vi frågan om hur troligt är det att din organisation kommer till att medverka under Almedalsveckan 2021. Och då hade vi ett svar som låg på 60% drygt som sa att det är troligt att er organisation kommer till att medverka. Det fanns många frågetecken och mycket osäkerhet givetvis och framförallt det vi så. Vårt fjärde öppna svar innehöll någonting om att vi måste tänka digitalt.
Vi satt oss ner och i vårt projektgrupp som består av Elin, min kollega som ni träffade innan, mig själv och två stycken som jobbar med markupplåtelse, infrastruktur och beredskap och säkerhet. Och så tittade vi på vad vet vi och vad vet vi inte och vad kan vi och vad kan vi inte. Och det vi såg att i den översta trekanten så ser vi en Almedalsvecka utan begränsningar. Det var ett scenario. Och då det scenariot känner vi att ja, men det tror vi att de flesta av oss redan har genomfört och kan. Sen vet vi inte om det blir väldigt mycket besökare och arrangörer och evenemang eller lite färre. Men det blir ändå, vi känner till den typen av Almedalsvecka. Sen hade vi det vi kallar för alternativ B. Då är det en Almedalsvecka med restriktioner. Och då tittar vi på vad händer om restriktionerna är 500 personer som det var i höstas. Eller i början på pandemin. Och vad händer om det är 50? Och nu har vi ju även vad händer om det är 8? Hur ska vi då hantera det? Och sen har vi alternativ C. Och det är om det fortfarande finns så starka restriktioner så att det innebär reseförbud och omöjlighet att träffas. Och som ni ser, vi har ju tittat på brytpunkterna. Och det är egentligen där vi ser att det kan ske en större förändring. Ifrån att vara helt digital till att faktiskt kunna öppna upp. Att från att ha restriktioner till att helt vara utan restriktioner. Då landade vi i samråd med våra politiska styrgrupper, vår huvudarrangörsgrupp och deras kontakter på, inom riksdagen och även vår interna politiska styrgrupp i att titta på en hybridlösning, en hybrid Almedalsvecka. Det vill säga en vecka där vi säger sänd ifrån Visby, planera ditt evenemang digitalt och sänd ifrån Visby. För skulle vi få lov att träffas så går det att växla upp. Men i detta så finns ju också, vad händer om vi inte får lov att träffas? Om det blir den här begränsningen på 8 personer som det är just nu för allmän sammankomst. Om det finns en begränsning som vi så hörde Folkhälsomyndigheten igår gå ut och sa att restriktionerna kunna ligga kvar långt ut mot försommaren. Vad händer då? Och då har vi sagt att då ska det kunna gå och säga någon gång i första kvartalet att vi kan faktiskt växla ner, det vill säga göra en helt digital Almedalsvecka. Och då kommer jag till den första frågan som jag skulle vilja få er input till. Och då behöver jag ha hjälp av min kollega Elin att sätta igång en mentimeter. Och då tänker jag så här, koden fanns i chatten, eller hur? Om vi tänker oss, om vi tänker oss så här, om det skulle till ett beslut att växla upp respektive växla ner. När behöver ni i så fall senast ha besked om detta beslut? Ni får en minut på att gå in och svara. Jag vet inte om jag hörs nu, men koden är 3058365. 3058365. Så vi har 88 svar än så länge. Ska vi vänta in lite till? Det är fantastiskt att se att alla är så på. Vi fick en fråga från chatten och vi kunde upprepa koden. Yes, koden är 3058365. Och vi tackar Adam som hjälper oss. Adam från Fler Unga, han lägger ut den igen i chatten. Tack så mycket. Det här kallas för samverka på högsta nivå. Och vi kommer ha samma mentikod hela tiden framöver. Så vi kommer bara lägga upp nästa fråga när vi kommer lite längre fram. Ni kan fortsätta att svara, men jag går ändå över och tar upp bilden här. Jag ser att de flesta landar i februari-mars. Det är ungefär där vi själva också har landat när vi tittar på vad finns det för möjligheter och vad är det för någonting som vi behöver vara klart för att vi ska kunna göra ända ena, ända andra. Så att, tack så mycket för att ni gav oss den inputen. Den tar vi med oss till vårt kommande arbete. Och som sagt, vad innebär det då att ha hybrida möten? Vi tänker som så att göra digitala möten idag börjar vi bli ganska bra på.
vågar jag säga, när vi står här och gör vårt första digitala möte. Nej, men vi börjar bli vana deltagare på hybrida möten. Vi börjar bli vana arrangörer av digitala möten. Men hybrida möten är ju lite annorlunda. Och vi kommer under senare delen av förmiddagen att få lyssna på de som har gjort det här och också då kan ge oss lite tips och råd. För att det är inte bara att det är att flytta in det vanliga mötet in i det hybrida rummet. Men vi tänker oss här, vad kan då vi bistå med till er som arrangörer? Om ni väljer att antingen vara fysiskt på plats eller sända digitalt eller göra både och, vad kan vi då göra? Och då tänker jag nästa bild där. Då tänker vi så här att sändningen, om vi likställer det faktiskt ändå lite som att vara på plats någonstans i Visby. Och med då förutsättningen att vi kan få lov att träffas och det går att vara här. Att vi har fått lättare restriktioner vad som gäller just nu. Då tänker vi att sändningen genomförs. Vi har ju en plattform redan idag som är vårt programsystem där ni som arrangörer ansöker om att delta. Vi tittar nu på en utveckling av det för hur vi ska hjälpa till att lyfta upp de digitala sändningarna. Vi är inte riktigt på plats än, men vi har kommit ett par steg på vägen och vi ser att det finns en möjlig lösning för det här. Så presenterar vi då det i den programinformationen som vi har på hemsidan och i vår officiella app. Och sen är det då länken till de sändningarna som ni har. Sen har vi en önskan om att kunna, om det går, spara allt det som händer digitalt i en form av bibliotek. En play-kanal lite längre fram. För när Almedalsveckan utmanas utifrån att det mestadels får, alltså man ser att det är ett mingel och en plats dit få har tillträde till, så tänker jag att digitala möten öppnar ju upp för alla. Det finns ingen som kan säga att jag har inte råd att åka hit eller jag kan inte delta för jag känner mig inte inkluderad. Det är ju bara till att logga in och titta på mötet. Så att jag tror att en digital eller hybrid Almedalsvecka öppnar upp och tillgängliggör på ett sätt som vi inte har sett tidigare av allt det fantastiska som sker här i Visby under Almedalsveckan. Vi har ju kriterier för programmet. Jag ska inte gå så långt in på det, men ni som är arrangörer och har ansökt tidigare om att vara med evenemang vet att vi brukar bedöma, eller vi tittar igenom det ni skickar in utifrån vissa kriterier. Och de finns här för att vi ska ha ett evenemang, ett Almedalsvecka som är fokus på det vi är här för. Demokratiska samtal, frågor som faktiskt hjälper till att utveckla vårt samhälle. Och där tittar vi lite på hur vi ska ställa de kraven. Men vi kommer inte att öppna upp programmet för programansökan förrän i början på mars när vi vet lite mer hur allting ser ut inför sommaren. Vi har ju ett Almedalsområde. Har du haft markplats och haft ett tält inom under Almedalsveckan så känner du säkert till den här kartan. Det vi gör inför 2021 är att vi faktiskt planerar ett mindre område som vi kommer till att designa på ett lite annorlunda sätt. Om det går att söka tillstånd för markupplåtelse, om vi får lov att träffas på offentlig plats, så tänker vi ett lite mindre område, öppnar upp så att det finns gott om utrymme mellan tälten. Vi jobbar tillsammans med de som ansvarar för beredskap och säkerhet och vår smittskyddsläkare kommer vi koppla in lite längre fram för att se att vi tänker rätt. Men det innebär att det kan se lite annorlunda ut 2021 i det som är Almedalsveckan ute i det offentliga rummet. Kartan kommer vi, om allt går som det är tänkt, att lägga upp runt årsskiftet. Och då ser ni mer hur vi tänker. Så om jag bara får sammanfatta lite, vad utgår vi ifrån? Som förhoppningsvis kan bringa någon form av klarhet i den här ganska osäkra tiden. Det är att det blir en Almedalsvecka. Det blir en Almedalsvecka 2021. Förhoppningsvis, som både Eva och Lisbeth sa, på plats i Visby. Och om inte det går, så blir det via digitala evenemang. Vi ser att hybrida möten som går att växla upp till fysiska möten också är det som faktiskt gör att vi kan planera. Att genomföra ett digitalt möte med publik på plats, då har vi faktiskt en möjlighet att sätta igång planeringen redan nu. Och även om det går att träffas i Visby i sommar så uppmanar vi ändå arrangörer att tänk digitalt. Vi vill tillgängliggöra allt det fantastiska som sker här. Och vi tittar på en digital plattform för att hjälpa till att lyfta allt det som sker.
Och sen jobbar vi givetvis med säkra möten och det ska vi höra lite mer om. Jag tänkte den här bilden är så skön. Det visar hur vi i somras jobbade med att se till att hålla distans. Det var våra riddare som gick ut och blev covid-riddare och uppmanade och pratade med de turisterna som kom hit om att hålla distans, tvätta händerna och verkligen vara noga så att vi kan klara av att mötas. Nu tänkte jag faktiskt släppa in en av våra viktiga aktörer under Almedalsveckan. Alla är viktiga under Almedalsveckan, men vi har 8 stycken som är... Ah, vad bra! Då väntar vi lite med den. Jag låter den hänga som en sån här clue. Vi har 2 frågor från chatten. Förlåt, jag var tvungen att avbryta dig, Mia. Vi har ju så bra frågor. Det är bra frågor som kommer i chatten här. Bra! Helt. Varför minskar ni ytan när man behöver mer distans? Den är jättebra den frågan. Och det är nämligen som så att dels är det för att vi ska hålla nere lite på... Alltså, om det visar sig att Almedalsveckan inte blir den omfattningen som det har varit tidigare så kan det kännas väldigt, väldigt ödsligt. Och det blir också en... De som kommer i de lite yttre kanterna kan känna sig lite bortglömda. Så då tänkte vi så här, om vi tror att istället för 120-150 markupplåtelser har cirka 50, så gör vi om området och nyttjar nya platser. Ni kommer till att se det på kartan. Vi kommer också faktiskt vara lite tuffa och säga att vi kanske inte ser de här stora 400-500 kvadrats montrarna, utan vi tänker lite enklare, och det är utifrån att vi ovissheten i planeringen är så svår att hantera just nu. Så då tänker vi kanske 3x3 eller 5x5, att vi håller det lite mindre i år. Yes, och såklart så är det ju avståndet mellan individerna som är det viktiga i och det här. Ska vara avstånd i tälten och mellan tälten också, givetvis. Ja. Men vi har en andra fråga med, den här är nog kanske lite viktigare, den har kommit några gånger nu. Kommer man kunna sända ett webbinarium från en annan plats än Visby och ändå vara med i det officiella Almedalsveckan-programmet? Alltså förutsatt att man uppfyller de andra kraven? Nej, inte som det ser ut just nu. För vi har sagt att platsen för Almedalsveckan är Visby. Och då är också kravet att man ska sända härifrån. Att evenemanget ska vara i Visby. Så att som det ser ut just nu så har vi sagt nej till det. Utan att vara med i det officiella programmet, då ska man ha sändningen ifrån Visby. Men lite för att gå tillbaka till det vi pratade om i början. Det här är ju någonting vi måste ta och verkligen sätta under lupp under början på 2021 och se. Kan vi hålla kvar vid det här kravet eller inte? Men just nu är det på plats i Visby för att vi ser, finns det möjligheter att växla upp och öppna till fysiska möten, så är det lättare att göra om man sänder ifrån Visby, Gotland, än om man sänder någon annanstans ifrån. Så, jättebra. Tack så mycket. Jag ska ställa mig lite här så jag ser min kollega när hon viftar om alla frågorna här. Och nu tänkte jag passa på att fråga. Jag skulle vilja som sagt koppla in en av de 8 som utgör stummen i Almedalsveckan. Nu kanske inte det är den här personen själv som står på Almedalens scen och talar, utan det är Håkan Stålberg från Kristdemokraterna. Det är ju förhoppningsvis er partiledare Ebba Busch som vi får nöjet att se om vi kan träffas i Visby sommar på Almedalen scen som invigningstalare, det vill säga första partiet ut nästa år. Har vi dig med? Där har vi dig. Hej Håkan! Jajamän, hej, hallå, hej. Kul att se dig. Ni inväggar årets Almedalsveckan 2021. Ge oss lite insikt i hur tänker ni, hur går planeringen? Ja, det är ju naturligtvis svårt att veta lite grann hur läget är i juni nästa år. Men vi har ju för ambition att hoppas att vi kan genomföra detta, så att efter årsskiftet så sätter vi fart på vår planering att finnas med i Almedalsveckan i någon form. Jättebra. Vi pratar hybrida möten här, och det här är ju inte riktigt, det här är mer ett rent digitalt möte, för vi har ju ingen publik. Men har ni jobbat med hybrida möten nu här under de gångna månaderna? Det har hållit politiska samtal, hybrid, digitalt. Precis, det har varit väldigt, väldigt många digitala och hybrida möten det senaste halva året här, så att säga. Och dels i min roll som politiker och nämndsordförande så har vi genomfört nämnder då, digitalt. Och även inom partiet så jobbar jag mycket med de interna utbildningarna och de stora eventerna. De har vi fått genomföra digitalt med ett stort antal deltagare då.
Och erfarenheten är att vi når ju betydligt fler människor. Vi når ju framförallt ute i glesbygd, så når vi många människor som vanligtvis haft långt för att åka till ett möte, så har vi kunnat nå längre ut. Risken är naturligtvis att vissa människor blir mer passiva i de här digitala mötena man ses på riktigt då. Och den svåraste formen av möten är ju faktiskt de här hybrida mötena där man har ett visst antal människor på plats och ett visst antal människor digitalt så att säga. De enklaste mötena är ju trots allt där man antingen ses fysiskt eller där man då ses helt digitalt. Men vi hittar mer och mer former för att kunna klara av det här och kunna få bra dialoger i den formen också då, så att säga. Så jag tycker att ni har en bra inriktning och ser ut som vi ska kunna genomföra med Lasveckan på något sätt med den här hybrida möten-idén då. Och då kommer ju en väldigt viktig fråga. Hur ser ni på Almedalsveckan? Alltså om du skulle ge en kort beskrivning, vad innebär Almedalsveckan för er? Vi tycker att Almedalsveckan är väldigt, väldigt viktig som mötesplats. Där många är välkomna med i samtalet så att säga. Och många som tänker på Almedalen så är det främst de här partiledartalen som är fokus. Och de är viktiga och ger alla partier samma förutsättningar. Men det rika utbudet av seminarier och att de är gratis och öppna för alla. Det är jag inte säker på att alla svenskar riktigt känner till eller medvetna om. Så det är ju en rik del då. Och jag tror också att i vissa fall kan Almedalsveckan fungera som en fortbildningsvecka. Som exempel så har jag min fru som är chef på ett studieförbund och de arbetar med integration. Och de brukar ta med sig hela personalgruppen till Almedalen, hyr ett hus strax utanför Almedalen. På så sätt får de en väldigt billig vecka där de kan ta del av demokratin och samtalet och kan använda som fortbildning för sitt företag så att säga. Tack, Åke. Det är föredömligt exempel. Då kommer min sista fråga. Och vad tror du, får vi se Ebba Busch på scen i sommar om vi får lov att träffas? Ja, vi hoppas ju verkligen att coronaläget har förbättrats och att restriktionerna har lättats. Om så är fallet så är ju vår målsättning att Ebba går ut starkt som första talare på Almedalsveckan 2021. Tack. Då hälsar vi er varmt välkomna till Almedalsveckan 2021. Och som sagt, vi hoppas att vi får lov att träffas. Tack så mycket. Tackar. Då ska vi gå över till nästa del och då skulle jag vilja få in Elisabeth Jessen, jurist på Polismyndigheten. Där har vi Elisabeth, jättebra. Så hej Elisabeth, varmt välkommen till oss. Du befinner dig på Gotland men du är ett par kilometer, kanske till och med någon mil ifrån där vi befinner oss idag. Väldigt kul att se dig. Jag tänkte som så att jag lämnar faktiskt över presentationen till dig så du själv berättar vem du är och lite vad du ska prata om. Och så har vi lite bilder också som vi ska få med. Tack Mia, jättekul att få vara med. Och ja, jag befinner mig faktiskt i Visby hemma vid eftersom det då är det läget vi har. Jag är jurist vid Polismyndigheten och jobbar ganska mycket med samverkan. I det här fallet så är det samverkan kring ordningslagstiftningen. Så det är det jag ska försöka förklara för er då idag. Allmänna sammankomster, offentliga tillställningar, använda offentlig plats och tillståndskraven kring det här. Det är det som jag ska försöka ge er en bild av hur vi ser på lagstiftningen i den delen. Det är en ny värld vi lever i, så vi har fått börja tillämpa den på ett nytt sätt. Saker som vi aldrig hade kunnat föreställa oss att vi skulle vara med om, får vi vara med om idag. Så att det är klart att det har påverkat ganska mycket hur vi ska hantera det här. Jag försökte att dela min skärm tidigare, men det slutade med att jag får upp mina mejlkonversationer. Så att jag känner att teknisk support vill man gärna ha när man ska ha en liten presentation. Så du får gärna börja lägga upp bilden på mig. Jag ser inte den själv. Den är på gång. Där. Där kommer den. Superbra. Så trevligt att vara nära men ändå långt ifrån. Ja, allmänna sammankomster, tillstånd, vad är det som gäller egentligen? Jag ska försöka ge er en liten bild. Jag har 5 minuter med Mia och Elin sa att det är en ganska viktig fråga. Så att om det tar någon extra minut så får ni ursäkta. Men ni får ju gärna ställa frågor via chatten under tiden. Vi går direkt in på nästa bild. Det är så här att i Sverige har vi vår fina demokrati och våra mänskliga rättigheter som är grundlagsskyddade.
Vi är väldigt glada över det och vi får alla hjälpas åt för att se att det här ska kunna upprätthållas. Mötesfriheten och demonstrationsfriheten är ju egentligen de friheter som rör vårt program om man tittar på Almedalen. Så det är därför jag kommer hamna i dem, annars blir det här en väldigt lång presentation. De här friheterna får inskränkas endast under vissa särskilda förutsättningar. Och de är uttryckta i grundlagen. Så vi får inte förhindra mötesfrihet eller demonstrationsfrihet om inte de här kriterierna är uppfyllda. Ordningssäkerhet kan vara ett skäl till att inskränka trafik, rikets säkerhet och det vi då har fått leva upp idag då, hindrande av farsot, det vill säga smittspridning. Det är alltså de olika kriterierna som måste vara uppfyllda för att man ska kunna inskränka det här. Det har vi då gjort i form av ordningslagen. Men då säger man också att vi ska inte göra det här lättvindigt, för det här är en sån stark rättighet så att det måste vara proportionellt. Det vill säga man får aldrig gå över vad enda målet är när man ska begränsa någons frihet. Det är därför vi också har sett väldigt många förändringar under den här våren, sommaren och hösten i lagstiftningen. Så det går väldigt fort just nu kan man säga. Som det ser ut just idag då, så har man också, det glömde jag säga, man har ju då möjlighet att göra restriktioner även lokalt. Och det har också lagstiftningen sett till då. För att just förhindra farsot som det är i det här fallet. Idag, det som gäller idag i Sverige och det som gäller idag på Gotland är att man får vara max 8 personer som deltagare på en allmän sammankomst eller offentlig tillställning. Det enda undantaget vi har på Gotland, det är då religionsutövning i dödsfall, när man får vara max 20. Sittande publik har vi på Gotland en lokal restriktion kring som länsstyrelsen har beslutat. Och även där gäller då max 8. Det är det vi har att hålla oss till idag när vi ska titta på tillståndsgivning till exempel vad gäller då allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Vi kör nästa bild. Offentliga tillställningar kommer jag inte att prata mer om ni inte har direkta frågor sen. För det handlar mer om den här nöjeskaraktären som vi inte behöver bry oss om så mycket. Utan jag tänker att vi ska fokusera på Almedalen såklart. Vad är det som då är tillståndspliktigt i Almedalen? Att använda offentlig platsmark är tillståndspliktigt. Och att anordna då allmänna sammankomster är också tillståndspliktigt. För att veta vad det är man ska söka och varför man ska söka så behöver man då se på vad är det för någonting. Vad är egentligen en allmän sammankomst? Och lagstiftning är ju, som ni alla vet, inte svart eller vit, utan den är lite gråzon. Den är också till för att anpassa sig utifrån den verklighet vi lever i. I ordningslagen som är från 93, måste jag påtala, så har man då definierat vad som är allmänna sammankomster. Och det här är oavsett om det är tillståndspliktigt eller inte, utan det är själva kriteriet för att det ska vara en allmän sammankomst. Demonstrationer, opinionsyttringar, föreläsningar, föredrag. Jag har hotat de som är Almedalsspecifika kan man säga. Sammankomster för religionsutövning, teater, bio, konserter, alltså för att kunna uttrycka sig konstnärligt. Och andra sammankomster där mötesfriheten utövas. Sen har man också lagt till då en ny punkt, cirkusföreställningar, för det är särskilt mycket säkerhets- och ordningsfrågor man behöver ta ställning till där. Så det är alltså de här kriterierna för att det ska vara en allmän sammankomst. Så det vi tittar på då när vi tittar på Almedalen, det är ju demonstrationer, opinionsyttringar, föreläsningar och andra typer av sammankomster då, där vi är till för att mötas. Men för att det ska vara en allmän sammankomst så krävs det också, och det är det här som kan påverka nu när vi tittar digitalt. Det krävs att det anordnas för allmänheten eller att allmänheten har tillträde. Det är alltså de kriterierna som måste vara uppfyllda. Det ska vara någon form av viljeyttring. Det ska vara anordnat för allmänheten. Då är det en allmän sammankomst. Vi kör nästa bild.
Det är nämligen så här att det är syftet som avgör. Det är trevligt med lagstiftning där syftet ska avgöra. Det är alltså lite viljan hos den som ordnar eller arrangerar någon form av sammanslutning eller någon form av tillställning. I det här fallet en allmän sammankomst. Almedalen har vi tittat på under många år. Vi har samverkat och haft möten och diskuterat forumet Almedalsveckan, vad det är. Och det vi kan säga är ju att i princip allt som föregår inom ramen för Almedalsveckan är politiska möten. Så att det är offentliga eller allmänna sammankomster. Ganska tydligt. Det är också det grundlagsskyddade då, så det krävs väldigt mycket för att man ska på något vis kunna säga nej till en allmän sammankomst. Det viktiga i det här är alltså att man ska på något vis nå ut med ett budskap och allmänheten ska ha tillträde. Det som då inte är allmänna sammankomster, det är ganska bra att notera just nu, för det är mycket debatt kring det här, det är ju då folksamlingar. Alltså människor på gator, på torg, i affärer, i köpcentrum, ja, och privata tillställningar. Det är inte till för allmänheten. Allmänheten har inte tillträde till privata tillställningar. Så liksom gränsdragningen där är det som är det viktiga när man ska titta på en eventuell då tillståndsansökan. Vi ska komma ihåg att det är grundlagsskyddade rättigheter. Det är mötesfrihet och demonstrationsfriheten först. Det kan begränsas om det krävs för bland annat ordningssäkerhet. Och just i dagsläget så är det också då farsoten som begränsar våra möjligheter. Jag kör nästa bild helt enkelt. För det kommer säkert att komma frågor som ni vill ha besvarade sen. Oaktat om det är en tillståndspliktig eller icke-tillståndspliktig allmän sammankomst så kan det vara en allmän sammankomst. Ordningslagen reglerar de allmänna sammankomster där det behöver särskilda villkor för att man ska kunna genomföra det. För att säkerställa ordning och säkerhet, trafik eller i förekommande fall då, hindra pandemin. Vi hanterar då ansökningar som rör offentlig plats eller mer offentliga rum. Alltså tillstånd krävs på plats, offentlig plats. Gator, parker, torg. Och då de platser som har utsett i detaljplan att vara en allmän plats. Det är också en offentlig plats utifrån hur man tittar på tillståndsansökningar. Utöver det så krävs det att man anmäler andra typer av allmänna sammankomster. Återigen, det måste först och främst vara en allmän sammankomst för att vi ska tillämpa de här reglerna. Och då kan det vara inomhus eller utomhus om det är inom detaljplanelagt område och risk finns för att ordningen störs. Och det är den här lilla vad man ska säga, gränsdragningen som är det som gör lite gråzon. När behöver man då anmäla? Det vi säger och det har vi lärt oss under det här året är att anmäl och ansök mer än du tror. Att samla människor, att vilja nå ut med ett budskap med syfte att samla människor, att ge allmänheten tillträde. Då kommer vi in på ordningsfrågor. Tidigare behövde vi inte titta på någon begränsning på antal. För det var inte egentligen det viktiga här, utan syftet var det viktiga. Vi har diskuterat deltagare i år. Och deltagare, det är ju en av de kriterierna som kan tydliggöra att man avser att det ska vara en allmän sammankomst. Om jag står hemma på min gård och pratar och inte riktar mig till allmänheten så spelar det ingen roll hur många vi är. Men om jag gör det på en offentlig plats, då kan det ju då finnas skäl att titta över hur många man är på grund av ordning och säkerhet. Vi har sagt att runt 8-10 personer, då blir det mer en grupp som man kan tänka sig att man riktar sig mot. Ja, jag tror nästan att jag får stanna där. Tack så mycket, Elisabeth. Ja, men det här det är väldigt intressant och framförallt väldigt viktigt för Almedalsveckan och arrangörerna eftersom det påverkar oss alla. Har vi fått några frågor i chatten, Elin?
slå på ljudet också. Ja, vi har fått frågor i chatten, men inte rörande just Elisabeths del. Vi diskuterar allt om fortfarande om markplatser här. Men då tänker jag, då kan jag faktiskt, då har jag en fråga som jag är lite nyfiken på att ställa. Almedalsveckan planeras för att bli en hybrid Almedalsvecka. Om vi, låt säga, sen då ifrån en lokal i Visby, vi bjuder in, vi ponerar att det är en 50 personers gräns eller fem, inte 8, för det ser vi en utmaning för. Hur ska jag då tänka som arrangör? Om jag bjuder in maxantalet som jag får lov att bjuda in, namngivna personer, men öppnar upp mitt evenemang digitalt. Vad ska jag då söka för? Mm. Återigen, det är ju det här allmänhetsbegreppet som är det intressanta. Lagstiftningen vill ju inte att man ska kringgå det här med tillståndsansökningar för att man hittar på, att man låtsas att det är något annat. Det vill säga, om jag har en privat fest som jag bjuder in hela Gotland till, då är den inte längre en privat fest. Då säger man att då är den för allmänheten. Men har du en avgränsad mängd personer som är namngivna, då brukar man normalt säga att det är en privat tillställning. Kommer upp i en gräns över 500 har lagstiftarens praxis då sagt att men vänta nu, nu kanske vi inte ser det här som en privat tillställning längre, utan det här är nog även, kan ändå ses som en allmän även om det är namngivna personer. Så det där är ju flytande. Det man kan säga är att om ni har ett möte som vi har det här mötet idag, det här är ju egentligen ett mötesforum precis som det vi pratar om, men vi samlas inte. Det är ju där det här deltagarbegreppet kommer in. Vi är ju inte många på samma plats. Så att, ja, ett förslag skulle kunna vara att man söker för då den allmänna sammankomsten i det rummet. Och låter andra deltagare som då inte finns på platsen ta del av det här. Så att det är ju en möjlig form att söka. Hur tänker du av vår besöksnäring kring säkra möten, att för er som arrangörer faktiskt våga planera? Och vem vet det bäst än ett par representanter från vår gotländska besöksnäring? Så att jag säger hej Frida. Frida Lindroth, du får presentera dig själv. Och sen har vi hej Frida. Frida Gansé, du får också presentera dig själv. Och sen har vi ett antal personer som finns med oss digitalt. Vi har Adam. Hej Adam, har vi Katti också med? Jag är här. Hon är där, och Diana. Ja, hej. Hon är också med. Frida och resten av gänget, jag lämnar över till er, för jag vet att ni klarar det här jättebra. Jag gör den här vägen för att inte komma för nära. Så backar jag här då. Så. Spännande. Hej allihopa, jag heter Frida Lindroth och jag jobbar på Gotland Convention Bureau. I vanliga fall så ägnar vi all vår tid åt att driva stora möten och kongresser till Gotland. Men sedan i mars så ser det annorlunda ut, och vi har ända sedan det började stängas ner ägnat oss åt att förbereda oss för en förändrad mötesnäring. Hur ska vi hantera stora möten och evenemang på Gotland när vi väl får ses igen? För det är ju förändrat och vi vet inte riktigt hur framtiden ser ut. Vi är en liten plats. Vi har väldigt, väldigt bra samverkan. Vi ses och hörs mycket nu digitalt. Och vi sampratade. Vi hade ju, till skillnad från många andra platser i Sverige, många, många besökare i somras. Vilket gör att vi är väl förberedda för de här lite fler människorna på samma plats. Just nu känns inte det relevant, men i somras var det det. Och våra transportörer, destinationen, båten, flyget, flygplatsen, våra restauranger, våra restauratörer har hanterat många människor i somras. Så det finns en viss rutin faktiskt i detta. Och det ska vi prata om idag. Vi har gemensamt kommit överens om vissa saker som alla skriver under på. Det här kommer att finnas på gotland.com när vi väl får ses igen. Där har vi pratat om hur vi pratar oss tillsammans om hur ska vi organisera köer med avståndsmarkeringar, undvika trängsel. Hur ska vi anpassa våra konferenslokaler och antal deltagare för att undvika trängsel.
Vi har pratat om utökade städrutiner i allmänna utrymmen och i konferensrum. Vi pratar om extra städtillfällen mellan olika grupper och i pauser. Och hur gör man med servering? Vad har vi för olika alternativ? Så vi har verkligen gått ner i detaljer och pratat tillsammans och är väldigt sampratade. Och vi tror att tillsammans med er som arrangörer så kan vi göra det här på ett säkert sätt när det väl är dags. Vi håller också på med ett helt nytt projekt. Så vi ligger i hårdträning, ett stort gäng av oss, för att vara väldigt, väldigt bra på hybrida möten när det väl är dags i juli. Men nu ska vi helst prata med er där ute som jobbar med det här varje dag och som jobbade med det här i somras och nu. Hur går det? Hur förbereder ni er för Almedalsveckan 2021? Adam på Destination Gotland. Ja, hej Frida. Adam Jakobsson, sälj- och marknadsansvarig på Destination Gotland. Vi har ju tränat på det som du säger, Frida, ett tag. Och i somras så trots restriktioner, trots pandemin, så transporterade vi, eller reste, gjordes 700 000 enkelresor med Destination Gotland. Och då la vi stora resurser på att skapa nya trygghet och säkerhetsrutiner ombord och i terminalen. Allt för att minimera risk på smittspridning. Och där gjorde vi också väldigt mycket tillsammans med sjukvården och smittskyddet för att kunna garantera en säker resa över då. Och trots de här restriktionerna så var det ändå många som reste här och upplevde. Vi gjorde undersökningar som kände att nej, men det kändes tryggt ombord och det kändes säkert ombord. Som gjorde att vi ändå kunde ta emot så här många. Men det var många rutiner som vi gjorde. Bland annat är det här att varje resesällskap som åker med oss har alltid en stol ledig jämte resesällskapet. Vi hade trygghetsvärdar ombord som hela tiden säkerställde att det inte blev köbildning ombord och sånt där. Som vi hela tiden utvecklade under säsongen då. Men vi har tränat på det här länge och har satt in stora resurser för att kunna garantera det här då. Och inför Almedalsveckan och sommaren 2021 så kommer vi fortsätta att ta de här rutinerna och försöka utveckla dem ytterligare om det behövs. Och det här gör vi då i nära dialog med näringen och smittskyddsläkarna och sjukvården för att kunna garantera ett säkert möte 2021. Det är egentligen det vi gör förberedelser då. Men vi har tränat på det här och vi har bra rutiner på det här som säkerställer det här. Tack Adam. Och Katte, hur har ni det ute på flygplatsen? Hur kommer ni hantera Almedalsveckan? Ja, hej, mitt namn är Katti Ahte och jobbar som affärsansvarig på Visby Airport. Och vi är tokladdade förstås inför nästa Almedalsvecka. Vi saknade den väldigt mycket i år. Och lite som Adam sa här förut också, så vi har också övat i sommar. Vi hade faktiskt ganska mycket trafik efter att reserestriktionen släpptes. Och vi har lärt oss väldigt mycket av det. Dels så har vi också jobbat med våra köer och de tiderna. Vi vet ju när passagerarna är hos oss, när de lämnar oss. Så vi har tänkt väldigt mycket på våra passagerarflöden, så att vi försöker separera när man kommer in och ut till exempel till terminalbyggnaden. Vi jobbar väldigt mycket med våra samarbetspartners här på flyget. Vi är ju det första man träffar när man kommer till flygplatsen och till Visby. Men sen är det taxi, det är bussar. Och det är många andra aktörer som vi jobbar tillsammans med. Så där har vi gemensamma rutiner för alla säkerhet. Också på flygplatserna så vi är ganska vana att jobba med högt säkerhetstänk sedan tidigare. Så att anpassa oss till den här corona var egentligen inte så ovanligt. Såklart var det väldigt tråkigt, ett skäl som ingen ville. Men samtidigt att anpassa oss till nya regelverk är ingenting som är konstigt för oss. Och vi har jobbat med det sedan mars månad egentligen. Inför nästa sommar så vi har ett TT-dag med smittskyddsläkare och våra myndigheter förstås. Våra samarbetspartners. Och vi tar lärdomarna från den här sommaren som har varit och ser vad vi kan göra ännu bättre. Det viktiga för oss är såklart också att prata väldigt mycket med våra flygbolag. De är duktiga på att anpassa kapacitet till efterfrågan och vi måste se till att vi anpassar våra lokaler till det trycket som kan komma. Fördelen med när man reser genom oss är ju att vi är rätt så små. Det kan vara en utmaning
Men samtidigt, det gör ju också att våra flöden är väldigt smidiga. Så jag jobbar med de bitarna väldigt mycket. Och sen så, alla ska ha respekt för de råden som gäller. Så gör vi det tillsammans så kommer det bli bra. Sen är det faktiskt också så att Folkhälsomyndigheten har precis sagt det också. Att det är väldigt liten risk att smittas på flyg genom att flyga. Så att om alla håller sig till råden som gäller så kan vi skapa ett tryggt resande tillsammans. Hur är det med samarbetet mellan flygplatserna? Pratar ni också ihop med Bromma och Arlanda? Absolut. Dels så ingår vi ju i Swedavia, vilket är ett nätverk av 10 flygplatser. Och där är ju Bromma och Arlanda våra kompisar också. Så vi har mycket samarbete och dialog kring dessa frågor. Absolut. Tack så mycket. Och Diana, vi står ju här på Visby strand idag som är din arbetsplats. Du kan inte vara här tyvärr. Men ni har ju också haft en intressant tid och arbetat hårt. Och vi ser ju, vi som är här, hur ni har anpassat lokalen med skyltar och avståndsmärkningar och mycket instruktioner. Öppna dörrar som man inte behöver ta på saker. Så ni har verkligen tänkt igenom det här. Hur känner ni inför Almedalen? Alltså, det är precis som du säger och som våra samarbetspartner, både båt och flyg, så har ju vi redan fått testa på en del hur det är att ta emot hos oss, både på huset, i huset och utanför huset, och hålla avstånd och rutiner, hur det har funkat. Och sen har ju vi haft lite tillställningar hos oss på plats som har gjort att vi har fått öva. När vi tänker på Almedalen 2021 så har vi först och främst satt oss i arrangörernas situation. Det var inte så, jag tror inte det blev så trevligt för någon 2021. Det var inte vad man hade förväntat sig. Så vi börjar med att göra det. Hur upplevelsen och hur vänder vi på det här så att det blir en positiv upplevelse 2021 istället för det som har varit 2020. Så tillsammans med resten av besöksnäringen så har vi satt om alla våra avbokningsvillkor så att de är schyssta för bägge parter. De är schyssta för både oss och som arrangör. Och jag vet att både hotellen och resterande av besöksnäringen har gjort samma sak och vi har pratat ihop oss. Vi förbereder oss med en egen digital plattform som kommer att kunna ge garanterade lösningar. Det kommer vara världsklass. Det har vi verkligen satt in oss där. Ökat våra kunskaper som jag i och för sig alltid trodde att jag skulle behöva. Men det är också förbereda för att kunna hjälpa arrangörer för att få ett värde och i sitt möte. Och då, ni har ju alla varit inne på det här allihopa. Men finns det någonting som ni känner att ni skulle vilja att de som ska arrangera möten eller besöka oss under Almedalsveckan, vad ska de fundera på? Vilka frågor vad behöver ni veta från dem för att kunna göra ha ett bra värdskap och ett bra mottagande? Katti här. Jag skulle säga att planera besöket i god tid. Boka de besöken ni ska boka i god tid. Men sen vill jag också säga att njuta av Gotland. Verkligen. Vi har verkligen saknat alla våra härliga besökare. Så att planera besöket i god tid, men våga också komma till oss och låt oss visa vårt fina värdskap. Det är mitt medskick från Gotland. Tack. Adam, tänker du på något speciellt? Nej, men jag tycker också, vi anpassar ju hela tiden också våra bokningsvillkor utanför rådande situation. Så att vi kommer försöka också vara behjälpliga med bokningsvillkoren. Men idag har vi ju biljetttyper som man kan boka av med full återbetalning 28 dagar innan. Och kanske vi behöver anpassa dem utifrån rådande situation som vi har just nu. Nu har vi 7 dagar med rådande situation och det kanske vi behöver göra där också. Men vi anpassar så att man ska inte känna att man trillar dit på biljetttypen i alla fall. Det tycker jag inte man ska börja känna. Sen är det ju lite det här att man måste försöka ta eget ansvar. Vid minsta symptom, sjuksymptom, så ska man försöka undvika. Och vi vill inte heller göra att man genomför resan. Då hellre vara behjälplig att få hitta en lösning att man kan boka av biljetten istället för att man genomför resan om man är sjuk. Så att vi försöker vara öppna där också för att få möta den rådande situation som är.
Men som sagt, ni är supervälkomna. Vi har saknat er. Det var länge sedan vi sågs. Så att vi ser fram emot det här mötet i 2021. Elin, har vi några frågor? Ska vi plocka in det någonting? Inga frågor just nu. Vi pratar fortfarande markplatser. Jag saknar min kollega Maria som är expert på det här. Men jag svarar och så tar jag med de frågorna jag inte kan svara på. Då tänker jag att vi ska släppa in Frida. Du kan ju presentera dig själv. Det är ju du. Ja, jag delar förnamn med dig. Ja. Frida Gonser heter jag och är verksamhetsledare för Gotlands förenade besöksnäring, som är den lokala besöksnäringsorganisationen. Så våra medlemmar består av Diana bland annat och de ni ser i bild i övrigt, men också hotell, restauranger och möten och aktivitet- och evenemangsföretag. Frida, du smälter in i bakgrunden. Kan du ställa dig framför Almedalsveckan här? Kan du flytta dig lite? Försvinner iväg. Ja, får komma närmare. Jag flyttar på mig. Jag syns jag nu. Ja. Ja, men så att vi har ju haft en historik på Gotland och också fått kritik tidigare för att kostnaderna har ökat. Och det har vi i besöksnäringen bland annat varit bidragande orsak till. Men det har vi, så kommer inte fortsätta vara. Det är väl en av de sakerna vi har lärt oss under det här pandemiåret. Vi har sett över våra affärsmodeller generellt inom näringen. Diana var inne på det också. Vi kommer inte att fortsätta med blockbokningar och sån här där man tvingande avtal att man ska vara med och bo hela veckan till exempel eller så där, utan det behöver vi jobba bort och det har vi också gjort under den här tiden. Och en uppmaning till er som är arrangörer och deltagare är ju att också ställa motsvarande krav på privata uthyrare. För det är någonting som vi behöver komma till bukt med allihopa, för Almedalsveckan är väldigt viktig för Gotland är stort och får besöksnäringen givetvis. Och vi vill ju inte tjäna så mycket pengar som är 2021 utan faktiskt ha kvar den här veckan långsiktigt och hitta en form som fungerar. Det är vår absoluta ambition och dröm från besöksnäringens sida. Så vi har också lärt oss från i somras, precis som Diana sa, tittat över avbokningsregler. De flesta har ett system där man betalar en bokningsavgift nu i samband med att man liksom gör en affär. Och sen att man betalar in då i april eller när vi vet att veckan blir av helt enkelt. Så det är en uppmaning att ni har bra dialoger med alla som ni gör affärer med. Har du någon fråga till mig, Frida, eller ska jag prata på? Jag tänker som att du har förberett här mycket bra. Jag har ju samma frågor till dig som jag hade till de andra kollegorna här. Är det någonting också som du vill att man som arrangör? Men du ser, du har ja, just det. Nej, men för er som arrangör och er som kommer hit så är väl också bara medskicket, precis som Katti lite var inne på och Adam. Men att man, det kommer vara samma restriktioner i sommar som gäller nu. Det vill säga det här med att man tar personligt ansvar. Stanna hemma om man är sjuk, håller avstånd och sådana saker. Och ett medskick också är ju att ha respekt för de näringsidgare ni har att göra med. För de är ju faktiskt experter på sin verksamhet och vet vad som fungerar där med antal och hur man bäst möblerar eller vad det kan vara. Så att det är väl medskicket i sådana fall att ni respekterar dem. Vi hade en sommar här som Frida nämnde tidigare med väldigt mycket turister och besökare. Så vi har en vana på Gotland av att vara många folk här. Vi hade nästan dubbelt så många på Gotland i somras som vi har under andra delar av året. Och det gick bra. Det är både Region Gotland som ju har sån här tillsyn nu kring trängsel som är nytt under pandemin. Har gett besöksnäringsföretagen på Gotland väldigt bra betyg. Och även Länsstyrelsen i deras tillsynsarbete har gett besöksnäringen på Gotland tummen upp och cred för att det har gått bra. Man har ju gjort bedömningen att där det har skett smitta så har det inte skett på serveringsställen och så. Så det kan vara bra att känna till, tänker jag, att vi är vana att skapa säkra och trygga mötesplatser. Ja, jag tror att vi, om vi inte har några frågor där, det kommer någon där, va? Ja. Diskussion om gemensamma avbokningsregler för hotellen 2021 resulterade i 100% avbokningskostnad, är det någon som frågar här. Är det något vi ska svara på? Det är det du precis sa också, att ni har jobbat med det och pratat om det och förändrat detta gemensamt. Precis. Ta kontakt med mig direkt i sådana fall. Ni når mig på frida.gansed@gotlandsbesöksnäring.se. Jag vet inte om vi ska lägga ut det i chatten kanske. Ja, och så kan vi också ha med det i, när vi skickar ut efteråt. Eftersom Frida och Delma. Vi har haft en diskussion i näringen bland hotellen där vi har sagt att vi ska ha schyssta avbokningsvillkor och hitta liksom en väg som funkar för både
besökare och arrangör och företag. Så att det har alla skrivit under på. Så då, om det som det står här, så vill jag gärna vara med, inkopplad på det. Vi har en röst till som jag gärna skulle vilja se få upp här på skärmen. Anna, har vi dig med? Ja, hallå, hallå. Ser ni mig? Ja. Hör ni mig? Vi hör dig och vi ser dig. Gud vad kul att du är med oss, för du är, alla är speciella. Men du är lite speciell, för du representerar nämligen Sveriges riksdag. Eller hur? Ska du berätta kort vem du är? Anna Moberg Lindqvist, jobbar på riksdagsförvaltningen på kommunikationsavdelningen. Samordnare för nationella evenemang kanske man ska säga också, så ni förstår kopplingen till Almedalen. Ja, och ni har ju varit här under ett antal år dessförinnan, framförallt ett år, jag tror det var 2018, när ni samlade upp input, synpunkter, tankar och sånt från Almedalsdeltagarna, och det blev någonting speciellt. Vet du vad jag menar? Ja, du menar kuberna, va? Ja. Ja. Det blev ju, och ni har ju även tagit med de synpunkterna i er utställning som är till för att fira demokratin 100 år. Ja. Ja, vi kan väl ta det från början. För 100 år sedan hände ju någonting fantastiskt. Vi fick allmän och lika rösträtt i Sverige. Och det firar vi nu i riksdagen. Och vi har gjort ganska många olika delar här. Vi kopplar till gymnasieskolan, vi pratar med mellanstadiet, vi har även gjort en utställning på Mynttorget och en utställning som åker runt i hela landet, en nationell utställning. Vi har en webbsida och så vidare kan man väl säga. Mm. Jättekul. Hur ser du på demokratiska mötesplatser som Almedalsveckan? Vilken roll spelar vi? Ni är jätteviktiga och vi vill ju vara en aktiv institution som kan prata om demokratifrågor på olika ställen, på olika arenor. Och på Almedalen så finns ju verkligen de andra aktörerna och att vi tillsammans kan prata om demokrati. Och det finns ett sammanhang för oss där. Ni har ju i firandet utav 100-årsjubileet som faktiskt påbörjades 2018 och sen har pågått under 2 år fram och ska avslutas i 2021. Vi har ju också fångat upp den här frågan, eller 2019 påbörjades det. Vi fångade ju också upp det här jubileumet och firandet i samband med vår invigning. Men i ert arbete så pratar ni om att vi ska främja, försvara och förankra vår demokrati. Kan du utveckla? Hur gör vi med vår vardagsdemokrati? Vad innebär det för oss om man inte bara tänker Almedalsveckan? Inför det här lilla samtalet så satt jag mig faktiskt och tittade på vårt material som vi har jobbat med till gymnasieskolan och till mellanstadiet. Och där fanns det ju 3 tips som vi ger till dem. Och det är att källgranska, forska, läs på. Det är att vi ska alla tänka efter. Och sen så den sista och den som är väldigt väl kopplad till Almedalen, det är ju också att vi ska diskutera. Vi behöver prata med varandra. Och då kan vi bevara vår vardagsdemokrati och hålla demokratin levande framåt också. Mm. Och då var vi ju inne på det här också med samtalet, diskussionerna. Att faktiskt både våga stå för sina åsikter och också vara öppen för andras. Anna, jag hoppas varmt att vi kan hälsa dig varmt välkommen till sommar i Almedalen. Men jag vet också att ni har gjort en del digitala evenemang. Så att, beroende på vad som händer så hoppas jag i alla fall att vi kan få lov att vårda, försvara och förankra vår demokrati genom er och alla er andras medverkan under Almedalsveckan 2021. Tack så hemskt. Ja, och det hoppas vi med. Tack så mycket. Tack. Nu går vi över till det passet som vi kallar för inspirationspasset. Och då har vi den stora äran att få ha med oss 5 representanter från 4 olika arrangörer. Eller organisationer. Den första skulle jag säga är en arrangör som brukar vara väldigt närvarande under Almedalsveckan. Om ni har varit och gått i området så har ni garanterat sett samtalscaféet som ligger på Sankt Hans skolans plan framför skolan. Så jag skulle säga, hej Per Hörberg, är du med mig?
Jag är med dig. Hej Per, gud vad kul att se dig. Per, initiativ samutveckling är ett av dina engagemang som du har. Jag tänker att du kort presenterar dig lite. Och det kan du få göra redan nu. Vem är du Per? Ja, jag är en tidigare IKEA-chef som har varit internationell managementkonsult, men som på något sätt mötte livet då när jag var 40 år och började intressera mig för samhället och familjen mer. Och det har gjort att ja, jag är väldigt idealistisk nu för tiden och orolig för klimatfrågan och covid och sånt och demokratin då. Så att jag har engagerat mig ideellt helt enkelt. Och du ska senare i det här passet hålla i ett gruppsamtal som handlar om samtalskonst. Hur skapas det värdefulla? Kan du ge oss en liten teaser så att de som väljer det här vet lite vad det handlar om? Ja, vi pratar mycket om samtal och möten. Men jag vill påstå att det är få gånger vi verkligen har riktiga möten och samtal. Utan... ofta blir man en publik, man lyssnar till någon annan som pratar till exempel. Det är för mig inte ett samtal, det är mer att man tar del av information. En samtal för mig bygger på att man lyssnar och att man är nyfiken. Och jag kommer få den minuter sen och 5 minuter. Då kommer jag berätta om ett av våra event som vi hade i Almedalen 2019. Där vi verkligen mötte extrema perspektiv och lyckades få till ett samtal där. Jag tror jag vet vilket du menar. Men vi håller den kvar där så för de som väljer att närvara hos dig. Lyssna mer på det. Men ska du berätta lite mer? Du kan berätta lite om hur du tänker kring just samtalet. Har du något tips, någon modell? Alltså hur gör man? Jag skulle vilja ha valt det filosofiskt först. För att det är ett prefix, sam. Samhälle, samarbete, samtal, samlag. Samvete. Och det är inget tillfällighet för mig att det är SAM finns där. Det är väldigt viktigt i ett mänskligt sammanhang. Och för att få till det här så gäller det att vi lyssnar och att vi är intresserade av den andra eller de andra. Det som har hänt i samhället idag, inte minst via sociala medier, det är att vi fastnar i en åsiktskorridor. Vi och dem blir det. Och det förstärks. Om man vill börja omgås vid Facebook förstärks vi algoritmen det att man får bara vara vänner med dem som man har ungefär samma åsikter som. Och passar inte så tar man bort någon, eller hur? Så att åsiktskorridorerna är farliga för demokratin. Vi behöver alltså vidga vyerna. Och det är också en kritik jag har mot politiken generellt, att det är så mycket debatt. Det vill säga att vi försöker göra ner motståndaren istället för att bygga ett gemensamt samhälle. Vi försöker vinna poäng. Och det är övertygligt att prata om USA idag, men ni vet, ni har ju typ 75 miljoner amerikaner som är republikaner och lika många som är demokrater i stora svängar. Om de står mot varandra så det blir inget bra i USA. Och vi är på väg att det håller till Sverige också, tycker jag. Alltså en polarisering. Så att det här är väldigt viktigt, att vi ser samtalet som kittet som håller ihop oss. Det som får oss att vara människor och utveckla demokratin. Nu är ju Almedalsveckan också en plats där man får lov att debattera och föra ut sin åsikt. Vad tänker du om det utifrån? Kan vi hitta andra lösningar? Kan vi samtala på ett annat sätt? Ja, alltså om vi tänker, debatt betyder faktiskt slå isär. Och debatter kan bli väldigt hårda, men det är viktigt att vädra olika perspektiv. Och där är jag ju för debatten, att man verkligen får olika ståndpunkter. Men det är ute efter just att vi gör det i tillit och respekt till varandra. Och inte för att vinna poäng. Utan att vi har debatten för att just vädra olika perspektiv. Och samtalet, det är inte så man kommer överens i FN eller i ett företag eller i en familj. Det är ju faktiskt att via samtalet lyssna in varandras perspektiv för att hitta en lösning. Och att det sker ändå överallt där det fungerar. Så det kanske vi kan ha mer sånt under Almedalsveckan. För vi har ju mycket sånt på väg in på krogen, i köer och på raster. Då har vi de här informella samtalen som är väldigt viktiga. Och kanske kan vi ha fler av de här informella, reella samtalen även i det officiella programmet. Det är ju min dröm då. Men då kommer ju nästa fråga. Hur gör vi för att få till ett innerligt samtal digitalt?
Jag har faktiskt tränat rätt mycket på det, för jag är ju coach också åt chefer. Så att då har jag ju träffat dem 2 timmar så här, på tumman hand. Och det har gått förvånansvärt bra. Jag har skapat de här djupa, coachande, nästan terapeutiska situationerna även digitalt. Visst, det är byggt på att vi oftast har vi setts innan covid då slog till. Men ändå, att det funkade. Möjligheten är att vi kan ha en ökad närvaro kanske när vi sitter så här och tittar varandra i ögonen via nätet. Så det går. Och då är det en stark rekommendation att inte stänga av både kamera och mick. Utan verkligen vara närvarande rent fysiskt. För det kan jag tycka är en träningsfråga. Dels också veta vart ska jag titta någonstans och hur ska jag bete mig. Ska jag vara bejakande i samtalet eller ska jag sitta tyst och lyssna? Alltså det är ju lite annorlunda. Men jag skulle bara lite kort komma in innan vi avslutar den här delen. Du har en speciell samtalsteknik vet jag. Du kommer säkert att prata mer om det i samband med att du har ditt gruppsamtal. Men kan du berätta lite? Alltså, hur går ett vanligt samtal för er till när ni är på Almedalsveckan? Jag kan ta kort ett exempel då. Vi samlas i en cirkel och cirkeln blir ju så stor som vi är antal deltagare. Poängen är inkludering. Alla är där på samma villkor. Och en cirkel är ju per definition en rund ring som är exakt likadan, med lika långt i mitten. Det är jätteviktigt för att få den känslan. Och så ser vi till att ingen får dominera det mötet, utan att alla är där på samma villkor. Och jag vill bara ta lite grann med NMR då, så ni får höra hur det funkar. Det kom alltså 15 nazister till ett av våra möten. Och så var det ungefär 15 svennar också, om man säger så då. Och det här blir en fantastisk 1,5 timme. Som startar spänt och lite konstigt kanske. Men sen bröt vi upp det här i 2-2 och 4-4 och 8-8 och sådär. Och det blev ett väldigt givande samtal. Just därför att vi baseras på en enda regel. Det är att lyssna mer än prata. Och det gäller ju alla då. Mm. Och värdskap har vi hört tidigare här. Vi är alltså dialogvärdar. Vi var med 2 stycken sådana på det mötet. Och då håller man i värdskapet så alla känner sig välkomna. Men vi håller också att det är en dialog, ett utbyte, ett utforskande samtal. Mm. Att den kompetensen kan ju finnas då, och då blir det bra samtal. Och i Almedalen är ju så här att det kan komma precis vem som helst. Och de här 15 från NMR, de tyckte det här var suveränt. De fick inte gehör för sina idéer, men de blev lyssnade på. Och de lyssnade på oss andra som hade andra idéer. Mm. Det funkade. Det var massor med poliser inledningsvis, både på gatan och på skolgården. Men de gick rätt snart när de märkte att det här var god stämning. Mm. Så att det går alltså. Frivillighet och respekt. Så alla frågor. Spännande. Är det något mer du vill lyfta nu Per innan vi tackar så mycket för just det här lilla passet och hoppas att många väljer att få lyssna vidare på. Jag har själv hört hela berättelsen om just det här samtalet som du nämnde nu i slutet. Och jag kände att det går att få till innerliga samtal med alla. Ja. Är det något mer du vill ta upp innan vi säger tack och släpper in nästa grupp av inspiratörer? Nej, jag vill bara säga att vi har haft 1000 deltagare under de här 7 åren varje år. Och det har aldrig varit problem, utom en gång. Då fick vi visa bort en man som var störande. Men en av då typ 7000 personer. Så att det är underbart med samtal, det funkar. Och vad jag är glad är att det går att ha det även digitalt. Om det nu är så det blir under Almedalsveckan 2021. För då mister vi ingenting av detta värdefulla. Nej. Så tack så mycket Per. Ditt pass heter Samtalskonst. Hur skapas det värdefulla? Då tackar jag så mycket för dig. För den här biten. Och sen så har vi ett nytt gäng som jag vill bara kolla av att de är online. Och då här undrar jag om jag har Jörgen, Jasmin, Lovisa och Johanna på plats. Ja, jajamän. Ja. Här har vi. Ska vi se, koppla upp er också så vi ser er. Varmt välkomna. Ni är nästa del i vår inspirationsföreläsningsdel. Och känner ingen press. Men nu vill vi veta allt om hur gör man? Hur brida möten? Hur får man till det där kaffesnacket som inte går att få till i vanliga fall? Hur skapar man dynamik? Kan man vara en vanlig moderator och köra digitalt likväl som fysiskt? Eller vad finns det för tips och tricks?
Och vi ska ta lite och gå laget runt, så kan vi bara kort presentera vem ni är. Jag vet att det är någon som gärna visar lite bilder nu här. Ni får säg 2 minuter och bara kort sammanfatta vem ni är innan vi går vidare. Ska vi börja med de som har samma bakgrund här, Johanna och Lovisa. Vem av er två vill ta ordet? Hej, jag heter Johanna Skantse. Driver tillsammans med Lovisa Jakobsson, We Are Laia. Vi är en innovations- och upplevelsebyrå som har jobbat digitalt sedan vi startade tillsammans 2015. Vi bygger vår verksamhet utifrån 2 noder kan man säga. Vi har ett happy space, en fysisk lokal på Brukstorget i Varberg, där Anna och Lovisa verkar ifrån. Och sen så har vi mig i form av ett happy space som flyttar på sig lite på olika, till olika delar inom landet och i Europa. Happy spacet finns oftast på Gotland, södra delen av Gotland. Vi är upplevelsedesigners och vi är facilitatorer. Och jag måste bara instämma i det Per sa nyligen. Jag fick som gåshud när du talade, Per. Och jag upplever också att det verkligen, verkligen går att skapa djup mänsklig kontakt i det digitala rummet. Och det gör vi genom den närvaron, inlyssnandet. Och att, i takt med att vi lär oss att läsa av signaler och vi lär oss att verka i det digitala rummet. Lovisa, över till Varberg. Ja, jag befinner mig i vårt happy place då, här i Varberg, Brukstorget. Och vi jobbar med 2 ben, det nämnde inte Johanna. Vi har liksom både affärsinnovation och mötesdesign. Och jag stämmer ju såklart också in i det som Per sa. Och det här, Håkan Stålberg nämnde det också här innan, alltså en önskan efter det fysiska mötet eftersom det lätt blir så passivt i det digitala. Något som vi också pratade om i Breakout Room. Och jag håller med om att det lätt blir så, men behöver det verkligen vara så? Och vi i We Are Laia, vi har valt under det här året att verkligen utforska detta och tagit det som en mission att faktiskt förändra det här. Och vi vet att det fungerar. Så tack Per för att du också förstärkte det. Tack så mycket. Då lämnar vi ord och bild över till Jörgen. Kort presentation, vem är du? Hej, Mia. Jörgen Dysvald heter jag. Jag jobbar som eventdesigner och mötesproducent och omvärldsbevakare. Bland annat på Herr Omar. Och vi jobbar för ett gäng olika myndigheter och företag med att hjälpa dem att planera och designa och producera större konferenser och event. Och det senaste halvåret har det varit mestadels digitala. Och sen så ser vi väl en tid framför oss nu när vi kommer att gå in i det här med. Vi pratar om hybridrevolutionen. Det som kommer att komma. Det är inte någonting som bara hänger ihop med pandemin. Utan det är någonting som vi kommer att få se framöver. Att det kommer att bli ett hygienkrav. Att man kan erbjuda digitalt deltagande i alla större möten och event. Och ett resfritt deltagande. Så det är någonting som vi pratar mycket om nu och det ökar svårighetsgraden ganska mycket när man ska göra hybridvarianter, när man ska jobba med både fysiska och digitala deltagare. Tänkte vi ska utveckla för den frågan lite mer, men vi ska släppa in Josefin, om du var klar Jörgen, så tänkte vi Jasmin, om du var klar så ska vi gå vidare till det här. Vad är skillnaderna? Jag ska låta be er reflektera lite. Men vi tar Jasmin, jag vet att jag snart får höra såna underbara skånska diftonger här. Eller i alla fall sydländska. Absolut. Tack så mycket. Tack så mycket för att jag får vara med. Jasmin Aron Modé, jag är vd och grundare av ett bolag som heter Altitude Meetings. Vi gör möten och konferenser. Finns fysiskt i Malmö men jobbar över hela landet och världen. Har också egna konferenslokaler som tar upp till 200 personer. Så ni kan ju förstå själva vad som hände i mars. Man kan säga att mattan rycktes från oss som för så många andra här idag. Men vi slängde oss in i den digitala världen. Till skillnad från Johanna och andra så var vi inte så fullt så vana vid det. Vi hade tänkt tanken att vi måste göra mycket mer där vi använder det digitala. Men inte fullt använt det. Vi har nu gjort 200 plus konferenser, workshops, möten av alla dess slag sen i mars digitalt.
stora Comic exempelvis, som en stor SKR-konferens som vi gjorde. Och lärt oss allt. Vi har gjort alla misstag man kan överhuvudtaget göra. Och ska också säga att vi drivs väldigt mycket av samhällsfrågor. Vi tycker att debatten och frågorna är det som är viktigt. Lösningar, hur man nu vill ta det här fram. Och vi använder mötena som verktyg. Det är därför mötena för oss är viktiga. Almedalen för oss är extremt viktigt. Jag var väl en av dem som klickade i att jag har varit där mer än 11 gånger. Så när vi såg att Almedalen i somras blev inställd så var det var ju liksom en chock. Jag fattar att det var en chock för er, men även vi som vill delta i de här samtalen och vara en del av demokratin. Så vi arrangerade ett eget litet alternativ som hette Istället för Almedalen, där vi körde 53 sändningar under den veckan som skulle ha varit Almedalen, med ett 50-tal aktörer som var med på olika sätt. Och vi har idag upp till 15 000 sändningar på de 53. Så det går att göra, och vi hoppas att vi får möjlighet att bli en del av det framtida digitala alternativet. Mm. Tack så hemskt mycket. Då har jag en fråga, för många av de som har anmält sig till Almedagen idag är ju proffs på att genomföra intressanta, givande och framförallt fruitful, som man säger på engelska, fruktsamma samtal och evenemang under Almedalsveckan. Nu plötsligt så börjar vi ställa krav att man ska bli digital också. Vad ska jag tänka på? Går det att flytta in det fysiska mötet in i den digitala världen, eller kanske till och med i den hybrida världen? Vem av er vill börja och ge lite tips till oss? Jörgen? Sådär. Jo, nej, men jag tycker vi pratar med våra kunder om att det är, och det gäller ju nu när det är helt digitala event också, att det är viktigt att tänka igenom några saker. För det blir lätt att man tänker att det är en teknikfråga. Man ska hyra in ett videoproduktionsbolag och man ska hitta en teknisk plattform att sända det på. Men man behöver jobba med ytterligare några saker. Man behöver paketera om innehållet och göra det mycket mer varierat och mycket mer kortare än tidigare. För det är svårt att få digitala deltagare att stanna så länge. För det är den stora skillnaden nu på... När man har fysiska event och möten, då handlar det mycket om att få dit folk. Men när man väl har dem i rummet så är det få som är så pass fräcka så de mitt i reser sig upp och går. När man kör digitala event så har man ju den här utmaningen att det är bara ett knapptryck bort för att lämna rummet. Och utan att ens syns eller märks annat än i statistiken. Så att förutom att få till tekniken så behöver man också jobba med innehållet. Och man behöver lägga till många moment av interaktion. Så att man skapar engagerade deltagare som också känner att de är... En del av vårt motto på Heromare är att vi gör passiva åskådare till aktiva deltagare. Och det är någonting som är ännu viktigare nu när man jobbar i de digitala formaten. Och det är väl också ett medskick när man tänker hybrid-event. Många blandar ihop det med att man då också där kör typ ett fysiskt event och så tar man in ett kamerateam och så direkt sänder man det här fysiska eventet. Det är inte ett hybrid-event. Utan ett hybrid-event är där man skapar samma möjligheter för de digitala som för de fysiska deltagarna att vara en del av, att de är deltagare och inte publik. Jag såg att du fick tummen upp här utav resten av gänget. Lovisa, vill du lägga till någonting här? Men det var som att Jörgen var inne i min hjärna faktiskt och sa precis de här delarna. Jag tänker att vi behöver kanske se det lite grann mer som en utveckling av en bil eller någon annan typ av produkt där det finns designers och det finns ingenjörer och det finns mekaniker, där vi behöver verkligen ha ett samtal och samskapa det här tillsammans så att man, och att man alltid utgår ifrån användaren. Och i det här fallet så har vi en digital användare, vi har en fysisk användare, och allas upplevelse är av lika stort värde. Och hur kan vi då designa det här med hjälp av innehåll, teknik, interaktion, så att alla får ut den upplevelsen som vi vill, våran effekt, våran dröm om effekten ska bli. Så att vi behöver tänka om designprocessen lite grann. Josefin, Jasmin. En lärdom kan jag säga är att, och både jag och Lovisa varit inne på det, att det som är väldigt viktigt när man ska göra den här bryggan, oavsett om det är hybrid, alltså blandningen, eller bara digitalt, det är att som arrangör inte tro att det löser sig genom att man bara bokar in teknik. För teknik och filmare behöver man, men man behöver bryggan, det som vi kallar för digital facilitator.
som förstår hur man paketerar om ett innehåll, en målsättning, vad man nu vill, med sitt seminarie, panel, whatever. Och sen se till att den blir anpassad till det digitala eller till det hybridformatet. Den bryggan glömmer man. Man tror att eventbyrån fixar det, lämpar över, bokar in en grym tekniker och så är det löst. Det är bara det du glömde, den som ska liksom se till att folk får en interaktion eller hörs eller får samma förutsättningar oavsett om de är med digitalt eller fysiskt. Superviktigt. Använd en digital brygga mellan som fattar innehållsbiten och precis som Jörgen säger, paketera om det så det, du inte somnar framför skärmen. Så det är mitt starka medskick. Använd en digital facilitator. Jättebra, tack så mycket. Har vi fått några frågor ifrån chatten måste vi då göra. För vi vill ju släppa in våra deltagare här. Att det inte bara blir ett fantastiskt intressant samtal mellan oss. Utan hur ser det ut? Har vi några frågor, kommentarer och synpunkter? Ja, vi pratar lite mer hårda fakta. Kommer brandbädden räcka till? Hur är det med internetförbindelsen? Kommer det finnas studier och sånt? Men vi har också leverantörer som är med på det här mötet. Så de besvaras direkt i chatten. Ja men gud vad bra. Det är lite, jag tänkte lite så här utifrån Almedalsveckan som fenomen. Så finns det ju ingen som äger den hela tråden att det är dit vi ska. Utan det är ju ett medskapande. Förra året var vi 1700 arrangörer som medskapade Almedalsveckan. Hur det blir till sommaren det vet jag inte. Men jag hoppas att det är samma intresse och samma engagemang. Utifrån att vi faktiskt medskapar den här viktiga mötesplatsen.